ikke liste hånden eller noe. Kan du sende mig on my account? Don't forget. Something's Fuck, men man på pyr. Fri du den bare væk. Ja, for det helt positivt. Damn, hvad er det for mig? Snap. Det var ikke lukket ut. Nej, du skal ikke prøve, jeg skal spare. Hvad er det? Ja, let's skrive for get on game this bit. Oh my god. Good job, no? Hvad siger jeg? Ting som finnes. Du har styrt at jeg du ikke. Okay, så er vi i den store castle. Ser vi honom? What the hell? Stand upp några. Så... Det är så gärna. Vad vet du? Jag vet inte. Det är inte någon hantverk, jag ska. Inte det? Nej. Det är värst hantverk i smart här. Hur gänger så sajt? Det är en styrburs. I don't know. Jag tror att man har Skype. Men det är Skype. Det var ett åker för skärm. Damn it, boy. Dude, what the hell? We're drunk. Get me out of here. Get me out of here. Oh, snap. Just on the take there. Okay. Dude. Det var chicken. Vad är det? Vi ska göra alarm. Vad? Våga se gröna mars. Hörde du det? What the fuck? Get. Put me out of here. Ja, jag bort med det. Okej. Det är allt den så där. Det är för sig jag passar ordentligt. Jag hade den för vad du ger snart. Jag har natt, det var inte höj. Jag är säker på att det går. Låt den dish nick. Good. Okay. Du spelar sån like we. Det spelar så gys ska spela. Jaha. Tack upp och hålla er. Mario. Vad det? Hålla er.
så myst! Checka samtidigt när du står där. Vi kortar där Jossen och går upp för det. Vi ska splash iväg framåt det. Ja, spelers feels both somewhere. Woo! Are you serious? Ska jag checka något? Ja, allt det där. Det var ett rätt lugg. Ja. Okay. Nothing? What the hell? Det är också här. Spray. Progress slår på sand till de gruppas. Vi ska snäcka det över. Vad? Sand. Det är? Järn. Det är locked. Hur ska vi gå där då? Oh god. Let's get this shit. 19th of August, 1839. I wish I could ask how much you remember. I don't know if there will be anything left after I consume this drink. Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this. I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact. There is a purpose. You are my final effort to put things right. God willing, the name Alexander of Brandenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will sound horrible. Go to the inner sanctum, find Alexander, and kill him. His body is old and weak, and yours, young and strong. Yes. He will be no match for you. One last thing. A shadow is following you. It's a living nightmare, breaking down reality. Thank you. I have tried everything, and there is no way to fight back. You need to escape it as long as you can. Redeem us both, Daniel. Descend into the darkness where Alexander waits and murder him. Your former self, Daniel. What? Oh god, hur ska vi skriva sådär? Den här går snygg, va? Vet du? Har jag just... Jag vet inte också vad jag finner. Windows. Ut, halva. Nyheter. Är det snyggt nu? My god. Det var väldigt bra för fattade såna trauma som monster dungeon som kan runt den här. Well. Alexander, is it inside the castle? In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not? I don't believe I have. Is it connected to the... what did you call it? The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of Brandenburg. That. Flowers. Now let's see. What the hell?
skal du høre. Nå? Jeg har ikke så langt jeg klarer meg, men hetta er svær på at det er creepy. What the hell? Hook like that. Så jag ska få ljus. Pröva inte att snicksa ner rör på den. There's nothing left. Everything's gone. Vad säger du? Det här? Nej. Jo. Eller kan jag snart? Nej, jag getur. Gör det. Jag fick bara ett ljus när det så trött. Vad är det? Fick ner som vanligt. There should be more coop racks. Let me see. And one part aqua force. Bla bla bla. Oj, det kör så. Jag spelar. Kommer med. Vad är det? Jag vet inte, jag är för kul. Det sker. Men det man. Händer så blir det skärm. Sidoskifre. Ska vi höra? Vad är det så creepy things? Det är inte ända. Vad är det? Det går bara i det. Här, det där. Ja. Jag kommer inte ner. Pyrsar lite mer för dig. Är detta? Du. Jag vet inte. Jag vill inte bita det. Prova det. Jag kan inte centrera det här. Hur heter det jag vet? Det var med det jag. Så är det så titt ut. Så vad ska man nu? Brukar det inte kort är. Jag ska bruka kvät. Det här, pröva. Du kan fylla. Pröva kort där nere. Vi är så stöver. Just då och kör out av. Look at now. Finna in. Eller inte så god. Jag ska börja det. Okej. Allt går mig klar. Säg som vi sagt. Jag finner bara där. Det är grävt, ja. Ja. Jag har grävt i.
What the fuck? Ja, bara att det är. Jag hade inte det där. Men. Jo, det är hella betalt. Men det är för inte. Det är akkurat för hjärtstopp så där. Richtig spannend stund nu. Vi ska till större själva. Vidare för er. Oh god, det där är creepy. Nu måste stoppa på den nästan. Again. Vad är det där? Måste. Så att vi sitter där. Hur det där för er? Det är först. 16th May, 1839. The unflinching African sun has continued to plague our expedition, making it impossible to dig until dusk. Later that evening, tomorrow. Ja. Det är några vikt och så lite där. Jag vet inte vad jag gör för spel. Spimish. Är det där? Fan mat i det. Jag lydde samtidigt. Tänkte jag just gör. Ett av breaker. Jag brukar inte spela runt där förut. Spimish, ja. Game logic. Logic. 17th of May, 1839. My hands tremble as I write. I feel a need to document my tribulation today. I was trapped. Ja. Dude, seriously? Not cool. Först spela klaveren.
olju. Så kör jag bara. När du var? Du var smart som med det. 17th May, 1839. And then, After pounding the unforgiving stone wall for what seemed like an eternity, I realized it was hopeless. I was trapped. I fell to the ground, gasping for air, trying to focus. That's when I saw a faint blue shimmer. My weakened body was heavy to carry, but I managed to push myself toward the enchanting light. Ska jag ta? Ja. It was waiting for me. Enclosed in dark nothingness, I felt myself drawn to the mystic light. I reached out, closing it in my hands. The faint glow escaped my fingers and began to spark brightly and spirit me away, unlocking alien memories of spiraling towers, endless deserts, and impossible geometry. The next thing I can remember is the grating sound of stone being lifted, the voices of the Arabs pulling me to safety. Grasped firmly in my hands was the broken pieces of a most peculiar relic. Push spelkulver. Det ska bli gött. You have to be swift when you activate the first one. You hear that? If it stops, you'll have to start over. Isn't all this a bit excessive? You can never be too careful, Daniel. Så jag ska kvätt.
Kör, kör. Resursstyckar hit. Kanske var så. Så YouTube då. Ja, jag var pissa. Tack Ivo för det. Ha? Jag var pissa. Här kommer fram. Ja. Fick någonting. Oh no. Jag ska ha shield to do. Okej. Ja. Now open. Command line about. Command line about. Command line about. Men han så. Ah. Så spökt Ja, jag har varit suttit mycket. Ja. Ja, får du ta bort det? Ja, här är en och här. Ja, cool. Vad är det här då? Här var det. Här var det. Jag Fantastiskt. visste att man lärde. Well, let's see what this shit. What the fuck? Levi. Han har spelat. Det är också. Clown för det. Du varst. Ja. Ska du här? Jag var igång efter detta. Jag ska spoila. Well. Du kan han har spelat med oss. Och just se vad tjura. I'm out of mission minne snacka. Det svänger faktiskt. Jag snackar ett av det. Vet du vad då? Vad ska jag få dig? Vad ska du teach nog snäck på? Det var ett. Man har inte. Han får in någonstans här. Oh my god! Oh, that was awesome. Oh my god. Well, andra exempel. Vi ska lägga och fräta. Fräta för en natt du. Det visste jag med också sån här. Du får väck. Han får inte handla. Vi har sanity each other för lågt. Vad fick ljus? Men det är så för ljus. Jag tror att du är för väck. Nej. Jo. Okej. Så här är först. Nu ska man trämmas på monster, tänker jag. Så vi får prova att det här. Så så. Jag svällde vi. Tack för det, vet jag. Jag är först på, för det bör skål. För att det är det stället att klavera sig. Ja. Oh no. Oj, ja. Oj. Ja, du stäcker man ner i kaffe. Vad? Du tar det för mig. Jo, det var ju mycket. Okej.
Är du med? Nej. Jag får du pröva. Vet man inte kasta mus och äckla för det. Nej. Det är inte. Visst. Nå, prøv å finne først. Vi skal hette ikke om vi er så godt. Jeg skal fære. Jeg kan snakke akkurat sånn. Jeg kan ikke. Hvor... Ja, jeg kastet det. Du gjør det også. Hvordan her? Vet. Det er klart ikke. Det er gruppen natt. Thank you. Du fick det så. Ja. Ja. Ja, men nu om Gillianes. Mom? Ja. Detta må vara fler än hitspelare. Vad är hitspelare? Wii-spelare. Ja. Ja, jag vet inte vad jag ska köra. Klart en fan, därför. Ja? Garden Tider. Jag hade en ropa. Har du öppnat något rädd här? Ja, det är bara TV. Well, wine cellar over here. Och då var det kanske här. Jag vet. Jag vet att flagga. Where did the Baron go? Who cares? He left us enough wine to last us a lifetime. Or at least until tomorrow. Flashback eller så? Flashback. Ja. Flashback. Det är coolt. Barricade the door. Då är jag med. Vad? Det är värre. Seriöst. Är det really läckert? Hur näkt vi? Måste vi ändra det. Det är för grött som är gott. Det spelar inte. Vad ska man Det gör det här. Ja. Holy shit, that was creepy. Jag tror jag är snö. Good. What's happening? Oh, it feels like my chest is going to burst. My God! Wilhelm, do something! Accept it. We're not getting out of here. How can you say that? Alexander, you piece of shit! Let us out of here! Som han som är just up on där bröd. Han väljer. Det är De har bättre. spirition, like seriöst. Ja, vi vet inte om att det spirition och sånt.
bara spyrja. Alltså, det är trött av oss. Det kan ju vara det. Kom på vad jag prövar. Josef för bruk allt jag där. Ja, kanske visst.
hade det. Tryck på det. Thank you. Hade du gått tusch på? Thank you. Ja, vänta. Jag la bara. Nice. Lite största stjärnan först. Ser. Kanske hör nu. No, gunker. Nu startar vi visst. Jag kommer se efter det här. Du spyrs med för det. Ja. Jag kommer inte köra. Det ska allt vara. Checka på en dig. Ja, för det här ska bra. Det är ganska gott. No. Jag visste inte det där. Jag börjar vi. Det ska vara rätt. Så här var en timme. En timme. Ja, det är gott. Alltså vet ju. Det är för att jag kan också mycket gott. Jag vet. Färdigt nu. Du tror att jag runt det här så ser det att det är köttägget. Jag vet också.